Alltså seriöst, alltså de här snubbarna och människorna som säger att de skulle klippa Abbe, Platelito. Vad heter det? Ja, han lever ju fortfarande. Och det är bara folk som snackar som vanligt, bara massa tak, tak, tak. Alltså, jag hade det här på känn att han skulle komma ut. Visserligen är inte Abbe i Sverige längre. Eller just nu är han inte i Sverige. Senast var han väl i Frankrike. Och så, ja, någon slags turné. Men, ja, det är inte så smart att resa i det här, i den här pandemin då. Men jag tycker det är konstigt att folk bara säger ah, när han ska komma ut så jag klipper han direkt och bla bla bla. Det är inte hänt någonting. Visst, han kanske har hållit sig undan, men ja, han har hållit sig undan i någon vecka eller två. Eller ja, jag vet inte exakt när han kom ut. Men han har kommit ut och det är inte så många som har rört honom eller alls någon. Och sen förstår jag inte folk som kan ha honom hemma hos sig. Alltså va? Hur tänker ni? Visst, ni kanske är jättebra polare, men ändå. Det som han har gjort och liksom det som har hänt, det är ju helt obeskrivligt. Och allt som han har gjort innan och liksom misshandlar och ja, slagsmål och grejer och grejer. Men alla de här tuffingarna som bara ja, jag ska släcka honom och bla bla bla. Ja, det är. Men alltså, det är bara mycket snack i liten verkstad. Han kommer inte. Jag tror inte någon kommer vilja ta honom. Alltså, vem vill sitta på livstid eller liksom sitta 10 år, 10+ år bara för hans skull? Jag tror ingen det. Ingen skulle göra det. Kanske för en jättestor summa pengar, men ja. Jag tror inte någon kommer hända med Abbe. Kanske någon kommer snacka med honom genom en smäll eller någonting sånt, men inte någonting mer än så. Skriv gärna där nere i kommentarerna vad ni tycker och tror om Abbe och liksom om han kommer bli klippt eller inte och vad ni tycker om de här som snackar mycket. Puss och hej.